Svempa? Hallå Svempa, det var Bea Stenfeldt här. Ja, hej. Du, vad kul att vi ska göra någonting ihop. Ja, jättekul. Hur kommer det sig att förarjackan är så viktig? Om man kommer till en plats, kanske är dåligt väder, måste man ha en bra kvalitet och en bra varm jacka ha på sig. Men vad är Gripen? Det är alltså ett... Ja, Scania-Gripen, alltså, det är någon slags fågel. Och den är ju omtyckt över hela världen här. Och så kan man ju forma kanske jackan som är i den stilen. Det går ju att ordna. Man kan hitta på hur mycket bra grejer som helst. Det är många fina priser som har fått här. Ifrån tidningen Trailer då. Lastbilsmässan då, när jag vann Nordisk Trofé med den blåa bilen jag har då. Tycker det är lite genant ibland när vi kommer till något ställe att de tar som vi vore värsta jävla popgruppen som kommer. Vet du. Och som den här tjejen då i Frankrike också. Hon var extas, hennes killar hade kört el sig på hojen då, vet du. Och han var en stor idol till mig. Vet du. Han grät, vet du. Fan, nästan som man bara gråta själv, vet du. Många tror ju så här, då har du hängt med Lady Gaga eller med Björk eller så. Och det är sällan så, för att när man får ett uppdrag, då är jag fast i ateljén. Kanske i 1 månad eller ett halvår. Jag kan liksom inte ens lämna ateljén för att det är så mycket att göra. Jag har ingen aning än idag hur de fick reda på att det finns någon svensk galning som sitter i Råsunda i Sverige och klipper liksom 10 000 cirklar för hand. Jag har ju varit ute på Scania-fabriken, du vet. Ja, på Line där, ja. Och läsat lite så här inspirationsmaterial och jag blev lite chockad för att det var så himla städat. Du vet, jag trodde jag skulle komma till ett garage, du vet, så här killar i snickarbyxor med olja runt i ansiktet och sånt där. Men det är ju inte, det var ju väldigt städat. Ja, jo, de har jätteputs på grejerna. Va? Vi försöker också hålla jätteputs när vi jobbar med lastbilen här. Det är många som tror att de kommer till Karolinska sjukhuset när de kommer hit ibland. Roligt! Jag har fortfarande din keps på, liknande som du har där. Fast den gula, orange. Jag är nog en av dina största fans, Svempa. Otroligt. Jag var med i min gamla fanklubb 20-30 år sedan. De är ju väldigt coola med de här räfflorna, men de var ju inte så breda. Det måste ju finnas hur breda... Ja, inte så breda, för själva hjulet är inte så brett. Det är så här, vet du. Så brett är hjulet. Ja, exakt. Så den faller ju ner med skårorna. Just det. En vanlig fläkten var ju bara så där förut en gång tiden. Det är som kevlar, eller jag förstår inte heller med att, för det är inte gummit. Nej, det är tack vare att annars skulle inte remmen hålla, vet, om den inte var i det här materialet. Nej. Men sen så får man ju in ett knick liksom. Så får man liksom se till att man inte har ett finger emellan. Jag kunde inte köpa symaskinen, inte funkat det. Nej, du vet, när den skulle bara lämna mig. Största oron är att det blir för tråkigt. Men det vet man inte förrän det är för sent. Jag jobbar ju med kläder som konst. Jag tänker inte så mycket på komfort. Ja, vi får se bara hur tungt det kommer bli. De flesta åkarna och drängarna som kör lastbil, de har lite muskler, så det är inga problem. Jag har ju en väldigt romantiskt sätt att se på bilar. Som jag inte har körkort själv, så är för mig att åka bil något väldigt härligt. Ska du sitta här och köra eller? Nej, jag vågar inte. Nej, Svempa, det här har du inte råd med. Nej, du vet, jag kommer köra över någon oskyldig människa. Man kan liksom inte tänka sig att den är så himla stark. Men man känner när man klipper att det där den är hård. Den är stenhård. Ja, det tror jag säkert. Jag vill ha inte en mörker, men jag vill ha det lite... Ja, men det ska finnas ett djup och det ska vara liksom hög modegrad. De har så mycket roligt på en modevisning, alla möjliga konstigheter. Jo, men jag tror inte de har haft fläktremmar förut. Inte än. Nej, det är häftigt. Ja, men jag tror faktiskt att det kan bli något. För mig är det ju viktigt också. Ska vi inte göra det? Manbikini, vad är det? Mankini, ja.
Vi började med 80 stycken Scania-fläktremmar, klippte ner dem 2400 gånger för att skapa 800 fjädrar, sydde ihop dem för hand med nästan 5000 stygn. Och efter mer än 250 timmars arbete så har Gripen äntligen vaknat.